jävla. Jo, ni ska avvika för annars dör ni. Your favorite beta cook trolls. I could actually live with that. That's a nice title right there. Ge upp Algeriet, ni har ingen användning av den här dreten ändå. Har ni expanderat och har ni gjort? Långsamt och förjävligt, jag tror, jag vet inte, vill ni ens gå in i de här provinserna? Det kommer ju inte ens upp någon information jag klickar, så jag tror inte att... Men kanske helt enkelt inte räknar det här som states. Well, that's cool! Käkt, grabben! Det var bara en soldat kvar där, det är alltså helt kört med det, även fast det bara 9 stycken som kör här, så nej, det kommer inte fungera för er. Ska vi verkligen attackera dem här? Jag menar, det kommer ju döda med en power, men... I'm pretty sure they're pretty dead. Bam! Vad ligger vi under i? Ja, inte er superioritet, det vet vi redan, men ni existerar inte längre, så ni har ingenting att säga till. Vad ska vi göra nu, Führertrossan? Vi ska börja göra jetplan! Och det betyder att vi faktiskt kan börja hiva ut dem och ta er superioritet. Så att de inte bomber skiten ur oss, vilket de kommer göra i första... tillfälle de någonsin får. Får vi några miljoner till här vi kan använda? Ja, vi har börjat bunkra upp med manpowern här av att vi har ockuperat. Perfekt, för då kan vi rekrytera de här jävla. Heavy fighter, yeah, whatever. Ockupera fortare. Det, oh jävla, hej om du ser ett par banditer. Australien. Guys, get your ass out of here. Det värsta är att om vi vinner det här kriget så måste vi göra en peace deal och då kommer Frankrike sno massa land här bort om inte vi är ett separate krig med dem. Nej, jag tror att de har slagit ihop dem. Jo, vi är ju ett separat krig med dem. Men jag tror att fredkonferensen kommer börja samtidigt. För jag tror att det är bara French Republic som är kvar. Ja, och det är de vi sitter och slör på nu. Och då kommer de börja plocka Ryssland och det. Och det vill vi inte. Så jag tror faktiskt inte att vi ska ta hela French Republic. Av strategiska skäl. Man under. Här var väl en enstaka jävla provins kvar, va? Det fixar Riva, inga bekymmer. Det är bra, jag kan lita på er. Shit, jag vill inte alltså ta hela. Det blir jättedåligt ifall jag tar hela, men jag måste göra det. Men då gör vi en peace deal och då kommer ju de här förbereda sig. Shit. Hej, gratis fabriker. Perfekt. Det betyder att vi faktiskt kan börja producera någonting. Ligger vi verkligen bak i de här? Det tror jag verkligen inte vi gör. Vi sätter väl på en till produktionslinje av den här jävla banditen. Då är det alltså de vi ska ha så jävla många fler av. Ja, jag börjar grina bara på tanken. Ja, ni är medvetna om att ni ska gå till andra sidan världen nu, va, och hjälpa till här. Shit, vad dåligt med resurser och det är knappt att de kan ta sig fram med det här. De kan inte ta sig fram med det här. Jo, det kunde de, men jag tror att de kommer förlora det första som händer. Ja, shit, ja, bygg ihop era jävla supplies så blir det bra. Vilket jag vet så kommer några jävla bandvagnar här med någon fin last av. Jag tror att det är dags att vi ändrar dem här lite. Till konservativa, det är ju jättebra att vi har Per Albin bla bla bla. Men jag tror att det är dags att vi försöker ändra partiet här lite i vårt land. Då fick vi en till election bara för det. Vi vann den här gången. De vann. Nu förlorar vi lite party popularity. Men idén här är att vi kanske skulle kunna öppna några andra focus trees. Nej. Men vi kan i alla fall se ihop att vi kan ju inte få någon jävla revolution i landet. Men ja, vi kanske är mer omtyckta av resten av världen nu. Jag vet inte fan vad det gör för skillnad med de här. För de har ju exakt samma effekter. Average party popularity. Det är lugnt. Vi använder inte våra points längre ändå. Jäklar, borde vi göra det för att vi faktiskt har lite grejer för att göra, men... fuck that shit! Kan vi producera mer skit? That's my favorite kind. Jag vet att ni ville att vi skulle köra en mindre än heavy cruiser, men nej, vi ska ha min heavy här! På grund av att jag är heavy i huvud. Destroyers blir helt perfekt. Gamla också som knappt fungerar. Vi glömde en provins där, men who the fuck gives a damn? Shit, jag vill ju enkelt att de här ska kapitulera. Snälla säg att ni har land kvar någon annanstans. Vad sitter ni och bråkar om här? Är det fortfarande jävla konflikter? Kan jag få create a faction med min jävla grejer? Men jag är inte... Titt, jag är inte social. Can join faction. Shit, jag behöver ju fortfarande ett decision som gör att jag kan göra factions. Titta, vi andra är här nu. Vi är ju konservativa nu. Vi är ju inte demokrater längre. Fuck that shit, right? Om vi skulle kunna lura in andra länder här också. Typ, få in bondeförbundet och dyka in eller en sån här liknande. Folkpartiet, market liberals. We're not gonna be market liberals now, are we? Give me a ticket. New Malmö Theater opens. Vem fan är det som sålde grejer till oss som inte fungerar? Ja, det är borta. Perfekt. Nu kan vi lösa som att det aldrig hände. Vilken skymf. Producerar vi en soldat i tillräckligt fort för det? Nej, vi verkar få brist på stridsvagnar. Nej, jag hade fel igen. Vi producerar i en extremt stor kapacitet och det har aldrig gått bättre för den här delen av jordklotet. Sätt er det, för den här verkar ju ens vara full.
Nej, vi sätter alla där. Det är bara så att ni har någonstans att stå sen. Om de dör på köpet, det skiter jag fullständigt i. Press nu för fan, vi ska ju plocka German Reich nu också. Ett helt separat krig. Ask to join faction, we are not allowed to join faction. Vi ska kunna göra det bara vi får upp ett annat parti här. Vi har ju fortfarande election så vi skulle kunna lobby in den här Daily Change. Per Albins folkhem har ju inte varit särskilt bra här, men maybe we can change that with a little revolution. Behöver vi encryption eller behöver vi drömma på de här grejerna mycket mer? Vi har fortfarande ingen radio, but who the fuck gives a shit about that? Vi borde producera det där på vapen istället. För sent! Oops! Kommer ni ens in här eller? Ja, för fan. Nej, vi står exakt var på samma millimeter. Inte en enda jävla resurs har ni här. Ska jag bygga lite järnväg åt er eller? Det får vi inte ens göra, men vi kan fortfarande göra det i den här jävla dretprovinsen precis bakom er. Men jag bryr mig, kan vi bygga en hamn här som ni i alla fall får in någonting? Man känner sig lite som en dagisfröken för den här jävla armén, men det är väl det man får göra om man ska ta över hela världen. Ingen som är intresserad av att gå in här? Nej, you cannot move there. It's too much desert. We will get sand in our eyes and that is really uncomfortable. Det värsta är att de är hur förberedda som helst. De kan egentligen utplåna sig, det är det värsta. Attrition present. Yeah, I know. Det är för många här samtidigt. Och det kommer vi enbart att förlora på för tillfället. Shit, varför ska det vara så mycket sand här? Jag vet inte, de kanske redan har försökt med en invasionplan här förut än de här andra länderna, men de här börjar ju bygga upp. Det värsta är att de börjar transportera sig ner här direkt. De måste ju vara självaste bulltre som slår in. Så vi testar med dig då, och så där. Ni bara går rakt igenom. Era supplies borde väl räcka för det i alla fall. Jag menar, de här är väldigt svaga. Jag menar, de har, hur många timmar har vi supplies med det här? För se, de har fortfarande supplies så kan de pressa ner den här och gå vidare dit och då får vi supplysen så de räcker. Och då kan de här få mer och så kan det fungera. Kan ni inte bara göra så att ni laddar lite supplies i era vagnar innan ni börjar gå fram? Fuck, vi fick en till där, men vi fick förstärkning med den andra jävla tjutaflöjtan. Uppfattat, det tror jag inte på för 5 öre. Gå hela vägen rakt igenom här ni också. Eller ni kan gå in i meten här, då ni alltså också har supplies. Vi plockar en jävel, men nu åkte ni in i en annan nitlöt. Goddammit! Eller, klarar ni av det? Vänta, vi plockar väl hamnen här nu va? Jag vet inte i vilken provins hamnen ligger i. Jag antar att den ligger i den undre. Nej, det gör den inte. Jo, det gör den. I don't fucking know. Keep pressing. Lägg vagnar här för de har lättare att försvara. Jo, men jag kommer ju pressa bort den där lilla delen för att de faktiskt hade lite supply. Så, nu har ni väl tillräckligt med för att kunna andas här. För jag tror att ni börjar andas lite. Ja, det gör ni. Perfekt, uppställning. Vilket jag vet så har vi en hamn lite längre ner också. Oh, nu börjar det till och med gå på offensiven. Oh my god, kan ni omringa dem så vi kommer ut i öknen så är det helt perfekt. Ni blir själva omringade, ni är medvetna om det va? Jag kan starkt rekommendera att du går dit istället. Skit i den där jäveln, han verkar klara sig ändå. Ja, bara press in här, ni måste låsa upp den här igen för guds skull. Så ja. Ni behövde inte gå dit, det kommer en vagn dit istället. Kom igen, få upp det här nu. Få in syret! Mat och kakan, det kommer ju bli platt annars. Holy shit. Vi behöver mer heavy cruisers. Vi har som öron där resurser av någon jävla anledning. Anledningen vet jag inte varför, men vi har det i alla fall. Till och med ni börjar känna att ni kan andas lite nu. Helt perfekt, speciellt om ni lyckas plocka den här hamnen här nere också. Nej, inte jävla manöver. Man under, jag har sagt det 1000 gånger, jag säger det igen. Här är ju Portugal, ni är väl i bråk med mig. Bra, då plockar vi ner er direkt. Då har ni ingenting att säga till om. Det bergs jävlar där. Undrar hur fan vi skulle kunna pressa igenom det. Bara inte alla länder här nu va? They seem to be doing exactly that. Fuck. Oj, fick vi inte bättre flygplan nu? Perfekt, vi kan bomba skit här. Även fast vi inte har ett enda jävla plan i luften. That's a good deal right there. Får vi in mer syra än den här jävla dreten nu? Du skulle gå dit du om du inte kommer ihåg. Portugal har också en jävla hamn här. Det är bra det. Andes! Perfekt! Vi mår bra hälsosamt. Jag kan rensa näsa igen. Hur många soldater vi pressar upp här? För vi har kraftigt, vi har ju dubblat armén sen sist liksom. Vi kollar här. Eller mer, vi har väl en trippla den, vilket jag bryr mig. Vilket jag bryr mig, skulle vi kunna sätta in hand där som... Nej, det får vi inte göra. Jo, om vi får byta dig. There we go. So, there we go. Ja, gå hit med dig och hjälp till i Danmark. Alla är griniga där ändå. Vi är snart upp i 100 stycken, vi kommer garanterat kunna konkurrera ut Frankrike ifall vi får upp tillräckligt många. För jag menar, de har dödat så jävla mycket i kriget.
Low party popularity, hell yeah. Jag vet att vi får uppgradera, men det ska inte vi göra, för vi kan nämligen ta en till version utöver denna. Och det är väl det vi får försöka få guldost. Julmust, oh my god, jag köpte julmust idag, det var så bra. Det smakar, eller jag menar påskmust, men yeah, you know what I mean, goddammit. Military police, har vi alltså ett litet område som är orört om omvärlden. Ja, uppfattat, det är perfekt. I Liberia, känner ni igen? Nej, med mitten i Europa, ni. Ja, vi börjar bli närma oss och besegra den här jävla grejen. Jag mår dåligt över det. Jag kan inte Caribbean Federation. Shit, vi kommer ju behöva, vi kommer ju förlora vår manpower ifall vi inte får behålla de här provinserna. Om, jag menar, om vi vinner mitten i Europa, fast de har väl redan gjort den här dealen. Ja, de är redan puppet states. Så de är egentligen inte med i det här kriget. Ja, shit. Det är fyra nya stridsvagnar. Shit, vi kommer behöva uppgradera till de nya stridsvagnar då. Bra, vi har ju en sån jävla teknologi, vi kan göra det. Ja, det här kommer vara dyrt. Men det här får vi göra när vi får en fredstid i alla fall. Kläm in det sista vi kan av de här resurserna. Var inte du inne på något här ställe vi skulle kolla riktigt noga? Bla bla bla, just det, ni skulle ha de sista planen. Men de är skit långt fram, så vi kan faktiskt börja producera de här. Vi kan dock göra de här bättre. De vill verkligen ha ett jävla bekymmer i de här städerna. Ah, Recon, vi ska kunna attackera bättre. Hmm. Ja, det är bra, det gör bra att ni kör framåt, min armé, ni gör mig stolt. Hoppas vi kan plocka majoriteten av Afrika anfall, för då äter vi upp hela Afrika som en kontinent och då kan vi må gött. Fuck! Great news är då... Ey, vi har mest poäng i det här jävla kriget. Nej, för de har redan gjort sin deal. Det finns ju ingenting kvar för mig att ta! Kan det vara så att jag är... Jo, vänta, nej, jag har ockuperat Finland då när jag krigar. Jag fick inte ta ett skit! Jaha! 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 Jag fick inte ens vara med i dealen och göra någonting, utan ni tog allting utan mig. Jaha! Nu är bara frågan här, är det här på grund av att jag var är det på grund av att jag var liberal och inte får ta provinser? Det kan inte vara på grund av att jag redan fått plocka de här provinserna tre stycken. Jag hade ju war goal för det, men still, that's fucking stupid. Ja, ja, det finns bara en sak att göra när det här händer, och det är att hämnas på Frankrike. Och det är att bara slå rakt in och visa vem som bestämmer, för nu jävlar vi förbannade. Fucking hell. Troligtvis kommer vi misslyckas och vi kommer dö grovt och brutalt. Men vi kommer i alla fall få en chans att hämnas. Jag menar, vilka är ens med i den här? Jag vill skjuta flöjtan. Väldigt många länder. Fast jag tror att de kommer dra ut soldater härifrån. Jag ska hämnas för det här, era jävla idioter! Vet du vad jag uppfattar det? Det är att ni ska förbereda en invasion. Vi ska försöka attackera dem så hårt vi kan från så många vinklar vi kan samtidigt. Om vi skulle kunna hoppa på Paris till exempel, det är det första vi gör. Then we fucking hoppar på Paris, det första vi fucking gör. Hela vägen in dit. Jag skiter i vilket dit. Aggressiv som en i helvete. Hämnd är det enda som står på min lista just nu. Vadå, no fabrics? Shut the fuck up, we got everything. Ja, vi kan väl börja uppgradera några. Sätter två stycken på uppgradera. Shit, varför gjorde vi det? Vi ska ju vänta på den nya varianten. Whatever. Hämnden ska serveras och den ska vara ljuv, söt och en arom av kokosnöt. Men nu jävlar är det sluddallat här. Pressar vi bort Frankrike får de kapitulera och kan de fan inte göra det mer. Ja, ni cancelar den där pakten. Nej, men vad trevligt, för ni verkar inte ha några soldater kvar vid er gränser. Gissa vem som kommer utnyttja det? Jo, Mr. Sweden som är trött på er shit! Vi vill ha... inte den egentligen, men... Säg att vi vill ha... Sveldig. Novgrad, jag vill inte ha de ryska skiten. Vi måste sätta en armé där borta för att ta hand om den här skiten. Vi vill ha Ilde de France och ingenting annat! Hur känns det, era jävla banditer? Vi får sätta en low-key armé här som bara kanske kan... Ja, det är basically den här armén. Du kan få en general. Det kan väl den här halvdålige faktiskt vara bra. Jag menar den här skitbra, en rappe.
Om du tar hand om det här stället så sätter vi en annan här och så bara försvarar ni. Nu jävlar är det dags för att hämnas. Jag skiter i vad ni ändrar. Nu kommer svensk terror i en ny grad. Ni har inte ens försvarat det. Jag kan ju knäcka ert kapital det första som händer. Och gissa vad jag tänker göra? Jo, exakt det. Vet du vad ni ska göra? Ni ska inte vara här och skydda längre. Stäng av de här jävla uppdragen. Vi har hämnd på listan och den ska vara så brutal så ni vet inte ens vad ni heter. Här ska ni försvara allting. Nu jävlar, ni har bråkat med fel alkis. Till och med Japan dödar den här dealen. Jag ska fan visa er och döda en deal. It froze! Does this mean I lost the game? Jag tror att ett stort decision händer här. Vi låter ett ladda sist gången det något sånt här händer så var jag tvungen att vänta i, ja hur länge då? 3 minuter. Ja, och hur har redan daget varit? Han var för jävlig då, fan jag har ju gått och gjort något och allting. Jag har sett och pillat med bilen och fått det att fungera. Och vikingbåten och alla andra när det är. Ja, det verkar inte gå starkt framåt. Kan det helt enkelt vara så att spelet har buggat i sönder och därför jag inte fick land för första början så det knäckte sig själv? Thinking face. Betyder det här att jag måste klippa till när det inte är fastbuggat längre? Shit, det värsta är att vi kör på högsta farten då så jag kan inte lämna det. Jag kan inte tänka mig att en decision tar så här lång tid dock. Eller i och för sig, det tog sig 3 minuter när fucking Ryssland bröt sig ut i The Great War mod. Which is a really good mod, bara att det gick åt helvete som Sverige. Shit. Det där med att vara för aggressiv för tidigt, det är inte riktigt bra planer. Jag sa att det skulle fungera! Vad fan som hände, det har jag inte en aning dock. Jag tror jag vet vad som hände. Ja, ni har 0 soldater, det kan vi utnyttja. Jag tänkte på att de är ju med i den här faction som Frankrike är, vilket säger att vi kommer att behöva slå dem riktigt hårt här. Bla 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 bla. Exporting the revolution. Oh shit, Ryssland verkar ha sina egna grejer. That's interesting actually. Okej. Bryter du den där grejen och kör ett eget jävla race nu då? Hey, har ni intresserade av att vara i min faction om jag någonsin fick göra någon? Inte? Nej. Ja, jag vet, ni vill inte vara med mig. Jag är ett riktigt svin av vi kan redan här. Vi behöver inte ens importera längre. Vi ligger så pass bra i allting. Bla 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 bla. Fuck trasan, that fucking idiot. Bla bla bla. Hur kommer det sig att Sovjet precis helt plötsligt fick soldater? Jag trodde ni hade 0, ja. Kanske helt enkelt officers commander. Det kanske bara fick ett som en good deal. God, recruitable population 5,5. Bara vi hinner ställa några soldater där så är det viktigaste. Vilket jag bryr mig skulle kunna flotta ett par. Bara den här invasion kommer i plats och kan förbereda. För vi racer mot klockan just nu. Shit, jag befäl, ja, jag vet. Ja, det är bra att du fattar någonting i alla fall. Har vi någon mer här? Armored attack, vi kommer inte ens ha några stridsvagnar här. Men my god, make me proud. Gå rakt in, jag skiter i vilket. Bara du har en armé, det gäller dig också, Mr. Rape. Fast du skulle kunna tänka dig att göra något sånt här faktiskt. Både ni är beredda på att gå rakt in. Frankrike kommer troligtvis dra tillbaka sina soldater. Gör de inte det så plockar ni hela skiten. Vi kan troligtvis massproducera och pumpa ut i desperate. Gör med bla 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 bla. We fuck Sweden, we only used you for your fika. Yeah. I hate it when they do that. För vi hade stridsvagnar så blir vi fler där. Bara inte Frankrike flyttar hit soldater. Har vi ubåten kvar här som glor eller? Ja, ja, vi vet. Ni hatar oss. We're the bad guys. We already know. Ja, det betyder att vi får hoppa på de här jävla banditerna nu. Men vi måste vänta tills faktiskt den här invasionsplanen blir färdig. 164 dagar. Har vi 164 dagar? Annars måste vi fabricate en till. We do not. Let's fabricate a new one then. Det gör ingenting. Det är gratis points. Ju mer fabricated desto bättre, I guess. Ryssland, kan vi producera lite fortare? Vi får liksom kosta ut grejer så fort Ryssland kommer nära. Jag vet att ni hatar mig! Trasan, han var ett riktigt svin, han ville inte vårt... god, det börjar ställa soldater här också. Hoppas de inte bara är beredda på den här jävla planen och gå in precis där bredvid.
Och lyckas vi med det så och plocka Frankriks kapital fort. De har ju ganska mycket, men är vi tillräckligt snabba så klarar vi av det. För de kommer ju flott tillbaka. Lyckas ni pressa fram dit och dit, att det bor ju var allting. Vi behöver bara plocka det här. Då dör deras jävla armé. Då får vi bråka med Spanien istället och alla andra. Men det är vi mot världen och det har de gjort i god avsikt. Och vi får inte byta på grund av att vi vill ha kungen. Och det är kungen som banner mig bestämt.